Nej men... Sebbe! Ja, det var onödigt. Vi hoppar över. Ja, fy fan vad onödigt. Jag ville se vad som hände om han klämdes där. Men chilla skorfan. Kom då, vad håller ni på med? Vi försöker komma upp för lite klippan. Spring på bara. Nej. Nej. Han ruschar upp bara. Skiter i. Jag är säker på det här hindret. Oh, inte alla som är. Nej. Okej, okay, ska vi koncentrera oss? Ja, fokus. Och vad ni kisade. Mm. 3, 2, 1, hopp. 3, 2, 1, hopp. 3, 2, 1, hopp. 3, 2, 1, hopp. Tre, två, ett, hopp. Stanna. Tre, två, ett, hopp. Stanna. Tre, två, ett, hopp. Och så hoppar vi direkt. Jag vill ta lite lugnt här i benen, snälla. Mm. För mitt huvud hänger inte med här. Jonte. Inte Jonte heller. Hoppa rakt ut bara. Ja, vad fan jag missade. Oh, vart är jag? Där. Oj, oj, oj. 3, 2, 1, hopp. Så. 3, 2, 1, hopp. Vad gör din gubbe då? Jävla fint. Nu kommer vi klara ut det här, tror jag. Mm. Hur lång tid tar det ens? Chilla, chilla, chilla. Spring, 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 spring! Spring, spring, spring. Eller klättra kanske man gör. Alltså, Sebbe. Nu kör vi. Det var bästa hittills där, tror jag. 3, 2, 1, hopp. 3, 2, 1, hopp. 3, 2, hopp. 3, 2, 1, hopp. 3, 2, 1, hopp. 3, 2, 1, hopp. Hopp.
Mm. Tre, två, ett, hopp. Tre, två, ett, hopp. Tre, ja, två... Ja, hopp, hoppa över. Eller, ska ni dra upp mig? Vad gör vi? Alla ska med. Tre, två, ett, hopp. Springbord. Och så kör vi. Och så hoppar vi direkt. Nej, vänta, vänta, vänta. Tre, två, ett, hopp. Har vi två direkt? Ja. Okej. Vi får vänta på. Alltså, vad, jaha, den... Jaha, nu. Nähä. Nu har den buggat ut här. Varför? Ja, bra. Så, nej, nej. Pas pas. Så ja. Hoppa direkt. Det var för tidigt. Nej. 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 Let's go. Vad var det för något? Nej. Bra, Epp. Ja, det, ni har det, ni har det. Fint, pojkar. Varför stod det 3, 2, 1, go? Amma, jag trycker pil upp. Igen? Pil upp. Varför? Så man inte behöver prata med varandra. Jaha. Trodde det var något med bilen som buggade. Du får köra ett run sen när jag klarat det utan att prata med varandra. Utan mick. Jag är kvar i botten. Vet hur det känns sen sist då? Hänger bara här. Så. Tre, två, ett, hopp. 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 3, 2, 1, hopp.
Jag bara skiter det. Ja. Ja, det var här vi var. Fokus nu. Ja men vänta, jaha okej. Okay. Är det nu skåpan där vi ska man vet vi ska inte hoppa och sen väntar vi och sen hoppar vi. Men på vilken från vart till vad då? Vi hoppar vänster, sen så hoppar vi inte över direkt utan vi väntar. Så vi hoppar på den där. Okay. Och sen väntar vi och så hoppar vi över till den. Och sen väntar vi och så hoppar vi över till den. Mm. Oh, ja. 3, 2, 1 nu. Vänta. Nästa då. Oh my god. Nu hoppar vi. Vänta. Och så hoppar vi och hoppar. Easy. Ja, och nu. Tid på tid. Ja, jag hade gjort om det där. Försök att hoppa istället för att klättra upp. Ja, hej då Greva. Vi ses längst ner igen. Oj, oj. Aj, aj, aj. Ni är nästan easy. Där! Easy! Oj, oj, oj. 3, 2, 1 och hopp. 3, 2, 1, hopp. 3, 2, 1, hopp. Om man hoppar om man sprintar. The Mysterious Cave. Det här måste ju vara ett checkpoint, eller? Finns inga checkpoints, bro. Det finns ju det, visst. Ja, om man spelar Child Mode. Eller starta om, så går det ju. Han menar väl bara att ladda det här hade varit den. Hur dyker man då? Jag vet inte. Är den? Oj, vilket ljud. Det är riktigt dåligt. Jävlar vad läskigt. Tänkte att spela det här ensam klockan 2 på natten. Jag har varit rädd. Ensam framförallt. Det går ju att spela det här ensam. Men det finns ett hinder du inte kan ta dig förbi ensam. Alltså? Mm, nu klättrar vi upp på den här. Så kör vi uppåt nu. 3, 2, 1, go. Ja, upp på den. Nu hoppar vi ditåt. Till höger. Ja, 3, 2, 1, go. Och så hoppar vi till nästa. 3, 2, 1, go. Oh. Och så hoppar vi uppåt. 3, 2, 1, go. 3, 2, 1, go. Och så tar vi den där nere. Nej, uff. Det är bra alltså. Ta en snus, chilla. Det är sånt jävla tråd. Men är den där tiden riktig? Ja! 3, 2, 1, kör! Den missbrukas. Oj, oj. Så man vet inte om det är live. Stanna, nu kör vi. Tony! Bobo. Ni kommer ju dö! Vad händer nu då? Ni måste ha bil här. Nej, behöver ingen bil. Men alltså... Vad var det som fastna? Jag vet inte. Det var nog några flest... Det var några hoppa och sen när vi två andra släppte så kom väl de här spikarna ut samtidigt. Mm, too slow. Det har varit spikarna som sköt ut oss. Ja. Jajamän. Oj. Ja, det var slarvigt.
Men vi tappar inte så jättemycket ändå. Men vad fan, jag kan inte hoppa där. Då är det. Skopan. Vad så? Nu skiter vi han. Helt rätt. Hur klarar du? What? Vad är det här? Nej. Man känner sig så jävla oviktig när man blir lämnad. Mm. 3, 2, 1, hopp. Får köra här. Lyssna inte på Stefan. Någon trycker på. Om någon bara räknar ner första så är det bara fortsätta. Jag blir distraherad på här. Jag blir distraherad på de här siffrorna och go. Ja. Kan någon dra upp mig? Försök. Nej. 3, 2, 1, hopp. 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 Jag sitter fast. Jag buggade fast. 3, 2, 1, hopp. 3, 2, 1, stopp. 3, 2, 1, hopp. Vem är det som ropar? Jävlar vad högt ni hoppar. Vänta, vi tar nästa. Kör. Nej, nu så. Så inte den. Inte den, utan den här. Dubbel. Nej, jag rör på mig. Lycka till. Hejdå! Hejdå! Hejdå. Oh! What? Oish. Vad hände? Duggade ut. Oh! Sorry! Alltså, spring! Nej! Det är ingen fara. Det är lugnt. 2, 1, hopp. 3, 2, 1, hopp. Mm. 3, 2, 1, hopp. Nej, jag har en jävla troll. Ibland fungerar det och ibland inte. På träd funkar det inte. Jag är jättesugen att gå in i ett hål här. Se vad som händer då. Då fastnar man ju. Det måste ju finnas någon typ av collectible. Nej. Där inne, eller? Jag kollar det, men det... Hallå. Så.
Fan vad dumt. Hopp. Chilla, chilla här, chilla, chilla. Nu. Är det bara hoppa av? Nej, ja, men släpp inte. Chilla, vänta. Chilla här. Vänta, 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 vänta. Och så släpper vi på 3, 2, 1, nu. Skriver vi ditåt. Och så lilla tänk om när jag tagit kistan och bara skickat det. Ah, kedjan. Hoppa direkt. Vinner, vinner. Nu ska vi hoppa över till nästa. Då hoppar vi ut genom det här fönstret. 3, 2, 1, nu. Och så ska vi hoppa över lasen först. Hur långt har ni kommit? Nej, långt har inte jag kommit någon gång. 500 meter. 3, 2, 1, hopp. Alltså som max. 600. Okej. Okay. 3, 2, 1, hopp. Kom inte lite längre. Ja, det, ja, det ligger köat på YouTube. Mm. Jag har gjort thumbnails och markat varje 100 meter och allting, vet du. Jättehög. 3, 2, 1, nu. Det är inga shortcuts i det här, va? Massor. Alltså? 3, 2, 1, nu. 3, 2, hallå. Vi får ju dra ihop två gäng och så racer vi varandra. 3, 2, 1, nu. Det hade varit kul. Fan vad hetsigt det var. Det hade varit jävligt roligt. Nej, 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 nej. Stå stilla allihopa, rör inte på er. Ja, men det går inte, man dras ju. Nej, men hoppa i. Är vi två? Nej, är det bara jag här uppe? Det är bara du där uppe. Nu är det två. Vi går, drar vi. Skit. Nej. Men, nej, men det... Jag puddlar. Så nära. Alltså jag kan inte få tag. Nej, alltså jag bara dras ner direkt. Nej. Åh, nej. Nej. Nej, den är då. Alltså. Alltså. Nej, det var min cue jag drar med. Nej. Alltså, lycka till boys. Ja, jag dör också. Ha det bra. Nej då. Det blir ju jättesvårt det här om inte alla står kvar liksom. Hur ska man rädda den där? Man rycks ju med fram och tillbaka. Boxen. 3, 2, 1, hopp. 3, 2, 1, hopp. 3, 2, 1, hopp. Backa för långt. 2, 1, hopp. 3, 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 2, 1, hopp. Stopp! Stanna! Hoppa på den. Där har vi. Sådär. Jag hade full kontroll. Det var lätt. Eller? Ja, det var lätt. 3, 2, 1, hopp. 3, 2, 1, hopp. 3, 2, 1, hopp. Oj, oj, oj.
Vad sa du? 3000 meter? Ja. Oj, där ser man ju också. Ja. Vi har väldigt mycket kvar. Ja. Det var vågat. Hoppa av då för fan. Skåpan. Oj oj oj. Man down. Nej men. Hoppa. Bra. Vad händer om man träffas av en sån där laserens? Då skjuter de ju i vägen. Ja, åt sidan då bara. Mm. Här, vi tar det här fönstret. Nu. Ja, fokus här nu då. Tre, två, ett, nu. Mm. Tre, två, ett, nu. Mycket bra. 3, 2, 1, nu. Mm. Vi är safe. 3, 2, 1, hopp. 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 Hopp! Hopp. Hopp. 3, 2, 1, hopp. Hopp. 3, 2, 1, hopp. 3, 2. Kommer du ihåg hur vi simmade? Ja. Labyrinten. Oj. Track limit. Blandar ihop mig och dig hela tiden alltså. Ja. Skitsvårt. Ja. Jag kan gå bakom det. Var den så här lång? Kommer inte jag ihåg. Okej, nu ska vi simma i labyrint. Ja, följ efter skopan. Han ja, vet. Hoppar vi. Så är det vänster först. Upp. Höger. Och sen är det höger upp. Ja.
Och så är det höger upp. Sen vi ute. Easy. Och här var det lite konstigt, va? Eller? Mm, nej. 3, 2, 1, hopp! Det är lite halvjobbig när ni är redan vart här och inte jag. Ni bara, åh, hopp! Va, vilket håll då? 3, 2, 1, hopp! 3, 2, 1, hopp! Men vi kom inte mycket var längre, va? Jo då. Men vi börjar närma oss. 630 meter. Nu. Okej, okay, nu parar vi ihop oss. 2-2. Jag och Tony går på vänster. Nu ska vi bara falla ner samtidigt. Inte röra oss någonting. Kedjan räddar oss. Så se till att den inte tar tag nu, för då är vi fucked. Hoppa upp och framåt. Uppåt lite, och utåt liksom. Ja, 3-2-1, kör. Perfekt. Perfekt. 3, 2, 1, nu. Stanna. Avbryt. Vart ska vi nu då? Vi ska till den här jävla pinnen. Oj, oj, oj. 3, 2, 1, nu. Uff. 3, 2, 1, hopp. Ja. 3, 2, 1, hopp. 3, 2, 1, hopp. 3, 2, 1, hopp. Och så ska vi ner här. Och så upp här. 3, 2, 1, hopp. Och så ska vi över. 3, 2, 1, hopp. 3, 2, 1, hopp. 3, 2, 1, hopp. Hopp. 3, 2, 1, hopp. Och så tar vi nästa också, va? Ja, 3, 2, 1, hopp. Springer vi med den? Ja, vi hoppar liksom där, där precis när den vänder. Och så nu fortsätter vi springa. Ja, och så hoppar. Kör vi hela vägen upp. Ja. Och så vi kör nu. Och hoppa direkt. Ja, bra, bra. Och så 3, 2, 1, hopp. 3, 2, 1, hopp. 3, 2, 1, hopp. Wow. Jävlar snurrig jag blev där. Subway. Och så 3, här är det 2, ett hål. Måste springa. 3, 2, 1, hopp. Och så upp på taket här. Hit har vi rekordet. Den här är vi aldrig klara. Jaha, vad är det här? Mm. Men det ser inte så svårt ut, eller? Nej. Varför står de still? 3, kom nu. 3, 2, 1, hopp. 3, 2, 1, hopp. Det är väldigt lite space där. 3, 2, 1, hopp. Nej. Sorry. Det kan ha varit jag. Och jag vet inte om jag blandar upp. All around me are familiar faces. All no places. Hela vägen. Ja, tack för idag, grabbar. Tillbaka till noll.